Välkommen till Hellströms veterinärpraktik i Uppsala. Hos oss får du och ditt djur den tid ni behöver utan onödig stress. Vår trivsamma klinik är utrustad med många mottagningsrum, isoleringsmöjligheter för smittsamma sjukdomar samt ett speciellt rum för avlivningar. I vår butiksdel hittar du såväl foder som ett brett sortiment av vitaminer, shampoon, öronrengöringsmedel samt tarmlugnande preparat. Vi gör även hembesök för avlivningar och besiktningar. Och tisdagar och torsdagar erbjuder vi dessutom drop-in för enklare behandlingar. Kontakta oss så berättar vi mer om vår verksamhet.